Hej och välkomna till ett av Arena Idés 10 samtal klockan 10. Temat idag är Vi måste börja med barnen. Det är titeln på en bok som Ylva Mårtens har varit redaktör för. Och det här samtalet ska leda tillsammans med henne. Vad är temat? Varför måste vi börja med barnen? Den senaste i raden är Jämlikhetskommissionens granskning av ojämlikheten i Sverige som slår fast att ojämlikheten börjar väldigt tidigt i livet, kanske så tidigt som fosterstadium. Och att förskolan är extremt viktig, liksom skolan, för hur vi människor lyckas som vuxna. Och sen årsskiftet är ju som bekant FNs konvention om barns rättigheter, barnkonventionen, lag i Sverige. Och i antologin Vi måste börja med barnen så bjuder Ylva Mårtens in 18 författare som behandlar olika aspekter av barnkonventionen. Vi har bjudit in Ylva Mårtens till ett samtal om varför barnens perspektiv är så viktigt för att förstå våra nutida och framtida politiska utmaningar. Varför är barn och unga så osynliga i politiken och vad kan man göra åt det? Ylva Mårtens, du är frilansjournalist, du är författare till en rad böcker. Du har en bakgrund inom Sveriges Radio, drygt 40 år hann det bli på radion. Hur började det för dig? Hur kommer det sig att du började intressera dig för detta med att lyssna på barn, att prata med barn? Jag tror att du måste sätta på din mikrofon nu. Ja, ja. Men nu är jag här. Välkommen, ja. Ylva. Ja, tack. Vad var din fråga? Ja, hur började det för dig? Hur kommer det sig att du är intresserad för detta med att man borde lyssna mer på barn, att man borde prata med barn? Var kommer ditt engagemang ifrån i den frågan? Ja, det är nog väldigt gammalt, lika gammalt som jag själv. Nej, ja. Men jag var volontär på Kamratposten när jag var 19 år. Där började det kanske mer konkret. Mm. Och sen halkade jag in på ett bananskal på Sveriges Radio. Jag hade från början tänkt bli lärare. Men det blev inte så. Jag blev journalist istället. Och sen märkte jag när jag jobbade på radion att dels var det inte några andra som gjorde några barnintervjuer som jag tyckte var något intressanta. I varje fall det hände väl. Kanske att man gjorde någon. Eller att folk gjorde. Men att mina barnintervjuer uppskattades väldigt mycket. Så att då kom jag på att jag ville göra ett program som byggde på barnens röster. Där barnen var huvudpersoner och vuxna var bifigurer. De fick givetvis vara med i programmen som experter, föräldrar och så vidare som vuxna. Men det var barnens röster, barnens berättelser som var så att säga det viktiga stoffet. Mm. Och istället för att göra något sånt där expertfamiljeprogram där psykologer pratar och ger råd till föräldrar, så tänkte jag att barnens egna berättelser skulle göra att vuxna började lyssna på barn. Mm. Och förstå deras verklighet utifrån deras perspektiv. Mm. Det där var ju alltså väldigt unikt. Mm. Jag har varit på konferenser utomlands där man känner till vårt program. Mm. Och aha, är det det? Barnen i Sveriges Radios PN. Ja, alltså, det var unikt, men och vi fick kolla på i 14 år. Mm. Men jag saknar ju barnens röster i radion idag. De finns nästan inte. Mm. Det här temat, Vad säger barnen, har ju blivit en bok som du har gett ut hos oss på Atlas för några år sedan. Jag vet inte om du har den där så du kan visa upp den. Ingvars kan vi visa den för Vad säger barnen. Jag tänkte att vi innan vi går in på den nya boken ska hålla oss fast lite grann vid det temat. Hur gör man när man samtalar med barn? Hur lyssnar man på barn? Vad är din viktigaste erfarenhet? Om man tar den här lyssna på barn i vardagen-frågan. Sina egna barn, barnbarn, barn som man har i sin omgivning. Hur pratar man med dem? Hur lyssnar man? Alltså, egentligen är det ingen skillnad. Jag tror att det är förhållningssättet att man vill lyssna och att man har tid att lyssna och att man inte gör sig till. Man lägger inte huvudet på sne och gullar med rösten, utan man pratar som med vilken person som helst. Naturligtvis är det lite skillnad med bebisar. De gullar man ju med. Men så fort barn börjar kunna prata
så är det ju mycket bättre för deras språkutveckling om vi vuxna pratar normalt och inte håller på att larva oss. Mm. Och de tycker också, barnen tycker att det är roligt att bli respekterade som en människa, en person. Mm. Så det skulle jag säga. Bjud på dig själv, en annan formulering som jag har. Berätta om dig, din egen dag, eller om barnen kommer hem från skolan. Så frågar man, vad fick du tillbaka i skolan? Eller hur var det i skolan? Den frågan får ju barn varje dag. Den är ju ganska tråkig. Mm. Och det känns lite som fantasilöst helt enkelt. Mm. Så att var lite blanda frågor. Och förhör inte barnen. Mm. Vem har lust att bli förhörd? Mm. Då har man ingen lust att berätta. Mm. Jag tänker att de här insikterna om det, liksom det respektfulla samtalet, om samtalet som någonting som sker mellan två individer som står på jämlik basis, det är någonting som du tar med dig när du också i den nya boken och i den tidigare tänker lite grann kring hur man pratar med barn i yrkesroll. Det finns ju många som har som yrke att relatera till barn inom socialtjänsten, inom skolan, förskolan, men också inom kriminalvården till exempel. När vi spelar in det här samtalet så har det precis varit stor nyhet på radion om alla barn som inte har fått träffa sina fängslade föräldrar under månader under pandemin. Där undrar man ju lite, har man verkligen lyssnat på de här barnen? Det är inte de som har begått något brott, ändå har de straffats med att inte ens få prata med sina föräldrar. Nu ska de få göra det kanske skydd av plexiglas. Möjligen ska de lite yngre få krama sina barn. Men att prata med barn i yrkesroll, vad har du för lärdomar att dela med dig av där? Vad är viktigt att tänka på? För det första så tror jag att det finns en väldigt stor ängslighet bland vuxna i gemen. Föräldrar är inte ängsliga att prata med sina barn, men alltså de yrkesgrupper som du nämner, att man tror att det är så svårt till att börja med. Att man tror att man kan skada barn genom att ställa för konstiga frågor. Ja, det kan man. Det finns ett kapitel i den här boken, Vi måste börja med barnen, där en psykolog, Sara Landström, har granskat Kevin förhören med de två bröderna som blev anklagade för mord på Kevin. Mm. Alla minns vi ju den här historien. Nu har de fått upprättelse. Men att läsa hur de här vuxna människorna manipulerar, ställer ledande frågor, hotar. Alltså det är en skräckläsning. Mm. Mm. Och jag säger lite som barnläkaren Lars Gustafsson, den här kompetensen att prata med barn, lyssna på barn, ha tid att lyssna på barn, det kanske är en av de absolut viktigaste frågorna nu när barnkonventionen har blivit lag. Mm. För att om vi inte får reda på vad barn säger och tycker och tänker och vad de har varit med om, så kan vi inte heller rätta till det som är fel. Mm. Så att de här delarna av barnkonventionen, att skydda men också att lyssna, de väger lika tungt. Mm. Det är faktiskt inte alla som förstår det. Mm. Det här Kevin-fallet utspelades i början på 90-talet. Har det blivit bättre, tror du? Har en polis på en liten ort motsvarande där de två bröderna bodde bättre möjligheter att föra bra förhör nu? Eller en socialsekreterare som sitter med? Ja, det tror jag. Det tror jag. För att det finns utbildningar. Men Sara Landström säger i sin essä att det saknas väldigt mycket kunskap fortfarande. Mm. Så att det är inte möjligt att på de här små orterna som du nämner, att den här utbildningen kanske inte har nått fram till dem. Inte vet jag. Men bättre har det blivit. Men det saknas jättemycket. Det saknas jättemycket. Och det saknas också, alltså vår syn på barn måste förändras. Jag tror ju till exempel på att vi ska sänka rösträttsåldern till 16. Mm. I varje fall kommunalt och regionalt. Mm. För att de ska öva sig i att ta ställning och diskutera och sådana här saker. Det finns ingen anledning att vänta med det. Mm.
När man pratar om Kevin-fallet så pratade man ju om barn som man misstänkte hade utsatts för brott. Men det vanligaste, det är väldigt, väldigt ovanligt att barn själva begår brott. Den vanligaste situationen när barn möter polis eller socialsekreterare är att de själva har utsatts för brott. Att de har blivit misshandlade eller att de har blivit vittnen till misshandel. Har den delen av förhör med barn, samtal med barn utvecklats? Och vad skulle du vilja se mer? Alltså jag är ju ingen expert på det här, hur mycket utbildning och så. Jag kan bara hänvisa till de experter som jag har låtit skriva i min bok och det jag kan läsa mig till i media och så. Men alltså med tanke på att jag som journalist blir ofta, jag föreläser ganska ofta om de här frågorna på bibliotek och på skolor och jag har varit till exempel på personal som jobbar på skyddade boenden och ja, massor med sådana ställen som vill veta hur ska vi prata med barn, hur ska vi få dem trygga, hur ska vi få dem att berätta och så vidare. Mm. Så att, och som sagt, Lars Gustafsson, en av mina kollegor i den här boken, han säger det också och jag tror... Mm. Ja, alltså det finns mycket att göra. Det finns mycket att göra. Mm. Barnen är liksom osynliga och både i politiken och i media framförallt. Mm. Ja, men ska vi övergå till det? För det är ju ett område där du har väldigt lång och erfarenhet och kanske ingen annan journalist i Sverige har gjort det som du gjorde. Du lyssnade på barn som i ditt yrke i 14 år i sträck och lät dem komma till tals om aktuella frågor och frågor som berör dem, engagerade dem. Hur ser barn ut i medierna idag? Får de komma till tals? Har de en plattform? Alltså det finns ju en del alldeles utmärkta tidningar, till exempel Kamratposten, Svenska Dagbladet har sin tidning, Lilla Aktuellt. Men där är det ju riktat till barn. Och jag vet ju i och för sig att många vuxna tittar på Lilla Aktuellt och egentligen så förstår de sammanhang som förklaras på ett tydligt och bra sätt. Och inte för enkelt sätt, men liksom, man håller inte på att... är för obegriplig av någon slags anledning som vi vuxna ibland är. Men jag anser att barnen måste och ungdomarna måste få plats även i andra media. I de media som riktar sig till alla. Jag menar i Sveriges Radio till exempel och SVT så har vi ju eftersom jag jobbar där så länge, finns det ju ett avtal med staten att alla åldersgrupper ska höras. Alla landsändar från norr till söder. Alla kön, alla sexuella läggningar, alla etniska grupper och så vidare. Men det verkar som om just den här frågan om ålder inte räknas. Den tas sällan upp. Det gäller ju för övrigt även gamla människor. Mm. Där jag befinner mig nu. Det finns inte så många 70-åringar kanske, men 80-90-åringar är ju ganska sällsynta i media. Och barnen, ungdomarna. Barn och ungdomar utgör 20% av Sveriges befolkning. Det är 2 miljoner av 10 miljoner invånare. Då kanske man kan tänka sig att från upp till 5 år kanske inte är så jättelätt att intervjua och så. Men deras frågor, deras liv, deras förskola och så vidare måste ju speglas i media. Och då tycker jag så här, ofta när det är skolreportage så kommer ju lärarna, föräldrarna, rektor först. Så kommer det kanske någon liten knorr på slutet där barnen får säga någonting. Någonting ofta roligt som man får skratta lite. Ja. Precis, någon liten knorr och sådär. Ofta intervjuas barn i grupp, vilket jag tycker är fel och förminskande. Och jag tror att det beror på att vuxna tror att barn hela tiden vill vara i grupp. Min erfarenhet är, jag skriver ju det om i den här barnenboken, att min erfarenhet är ju att barn tycker så roligt
att bli intervjuade, att bli tagna på allvar, att få liksom klura på frågor som de inte har kanske blivit ställda för inför. Och det är också en erfarenhet, en kunskap som är viktig att ha i vårt samhälle där media är en sån enormt viktig aktör i samhället. Så att jag tycker vuxna journalister, media snuvar barn och unga på den här erfarenheten. Och jag tänker också att, jag menar, i gymnasiet, hur var vi själva när vi gick i gymnasiet? Vi hade ju massor med åsikter. Vi kanske var politiskt intresserade. Vi var, åtminstone jag, filosofiskt intresserade. Man tänkte på hur mycket saker som helst, de existentiella frågorna. Varför får inte gymnasister vara med mer i media, i paneler, och så vidare? Ja. Jag tänker mycket på den här, du säger 20% av befolkningen. Barnen utgör ju en väldigt mycket större andel av politiken. Men jag tror på kommunal nivå är den största utgiften äldreomsorgen. Men därefter så kommer ju hela utgiften för barnpolitiken, barnens skolgång, barnens förskola, mödravården, hälsovården som är riktad till barn, allt folkhälsoarbete, alla idrottsföreningar, kulturskolan, allt det här. Vi gör jättemycket för barn med de gemensamma resurserna och behöver ju prata om det. Det är ju det som är public service, liksom, grunduppdrag. Granska den här, hur vi använder våra resurser, vem som fattar besluten och när. Och där är ju barnen inte särskilt närvarande heller. Så säger den politiska diskussionen, hur tycker du att politikerna borde prioritera resurserna inom skolan eller vilken typ av idrottssatsning eller kulturinitiativ skulle du vilja se som barn? Stämmer det, tycker du? Ja, det stämmer ju. På vissa håll i kommunerna finns det ju såna här ungdomsråd. Det verkar ju kul. Men i den allmänna samhällssamtalet, offentliga samtalet, så är de ju ganska, finns de inte med. Och jag tänker speciellt på förskolan. Det var flera tillfällen som jag tänkte på, ja, nu med gängkriminalitet och skjutningar och sådär, så har poliser, flera stycken i intervjuer i public service, försökt säga liksom, förskolan och barn, de små barnen, vi måste börja med de små barnen, förskolan, så här. Men journalisterna nappar inte. Och det är någonting, jag förstår inte, där ska man ju ställa följdfrågor. Jag tänkte på det du nämnde, den här jämlikhetsutredningen. Där var ju du med i Agenda. Och han sa ju så tydligt det du nämnde också. Förskolan, fosterstadiet. Men det tas inte upp. Så att det är förskollärarna måste, eller det är inte förskollärarna, utan det är ju mer politikerna. De måste bli så drastiska så att de tar upp, ställer krav på obligatorisk förskola vid 2 års ålder för att få liksom debatt. Men inte ens den frågan har ju diskuterats speciellt mycket. Den bara försvann, upplever jag det som. Jag ser ju inte och hör inte allt, men ändå. Det är ju någonting jätteintressant, tycker jag. Jag tänker också när man pratar om barn och barn i medierna, och du och jag gör oss kanske skyldiga till det lite grann nu också, så finns det en tendens att man klumpar ihop barn och man tänker att barn har liksom en barnåsikt. Precis som att äldre skulle ha liksom samma syn på samhället bara för att man är äldre. Och det blir ju också lite fel, för vi vet ju att samhället är väldigt olika beroende på var du som barn växer upp, och det är en väldigt stor skillnad att uttala sig om vad man borde prioritera i skolan om man är uppvuxen på skolorna i Djursholm mot att fråga ett barn i Husby, hur tycker du att man borde prioritera i skolan? Och min kollega German Bender, som är programansvarig för arbetsmarknads- och utbildningsfrågor här på Arena Idé, han har skrivit ett kapitel i boken Vi måste börja med barnen. Och hans kapitel handlar om detta just med skolan och den ojämlikhet som barn utsätts för i skolan. Där han konstaterar att de barn som behöver skolan bäst för att kunna förbättra sina livschanser
göra en klassresa brukar man ju säga, men det handlar ju om att man ska få möjligheten till ett bra liv. För dem fungerar skolan sämst. Skulle det kunna ändras om vi blev bättre på att lyssna på barn som kanske har störst behov av att ha en röst, av att vara mer aktiva i liksom samhällsdebatten? Hur ser du på den frågan? Ja, det tror jag. Men jag menar, framförallt så tror jag ju att den här rubriken på min bok, eller vår bok, Vi måste börja med barnen, är det som politiker måste ta till sig. För att alla de här, det är ju 18 essäer med olika, där är förskolan och skolan de allra viktigaste. Men där finns ju också fattigdomen. Jag säger inte barnfattigdom, för jag anser att det är inte barnen bara som är fattiga, utan det är hela familjen. Och ja, det är liksom det här Kevin, ja, och så vidare. Det är om sexualiserat våld och så vidare. Om man lägger alla de här ämnena bredvid varandra mellan två pärmar, så hoppades jag, eller jag hoppas fortfarande, boken är ju aktuell, att man ska se det här, vilken sprängkraft alla de här frågorna har tillsammans. Hedersvåldet och så vidare. Vi måste börja med barnen om vi ska komma till rätta med de här frågorna. Och då, för ett par år sedan, så var det liksom lite tabu att säga att barnen är vår framtid i bland barnrättsorganisationer. Vilket jag tyckte var lite konstigt. Det är ju så. Barnen är vår framtid. Men det räcker ju inte med att säga det, utan vi måste ju också liksom se till att barn har det bra nu. Det finns ju ingen motsättning mellan de här två. Så att det är därför vi måste börja med barnen nu och för vår framtid. Och vänta, nu kommer jag bort med lite. Nej, jag har själv varit sån här ungdomspolitiker, aktiv i ett politiskt ungdomsförbund. Det fanns ingen liksom formulering som gjorde mig så upprörd som att liksom ni ungdomar i framtiden, men vi är här och nu. Jag har inte väntat tills vi blir sådana där gamla gubbar och tanter som ni är, utan vi vill ha liksom inflytande nu, och vi vill bli tagna på allvar nu, och det är nu vi ser att man måste påverka om det ska bli någon framtid överhuvudtaget. Så precis, där har du väldigt rätt. Det är en väldigt provocerande för barn, och tror jag också, att höra det. Det där kommer du att förstå när du blir stor. Precis. Det finns ju aspekter av verkligheten som man verkligen inte kan förstå om man är stor. För att man förlorar det perspektiv som man har som barn. Precis. Men det måste ju till medvetenhet bland politiker, och barn måste få en röst i media för att det allmänna samtalet, och liksom att folk ska fatta det här. Jag begriper inte. Jag skickade ju boken stort nu inför riksdagens öppnande till Stefan Löfven, till talmannen, till alla partiledarna, och skrev ett brev också apropå att pandemin drabbar ju faktiskt barnen väldigt hårt. Och det talar vi inte om. Vi gör faktiskt inte det. Det görs forskning i och för sig, men den kanske kommer när pandemin är över. Men nu ska ju barn och ungdomar komma till tals. Faktiskt. Verkligen. Det var en bra slutord, tyckte jag, Ylva. De här samtalen ska ju vara väldigt korta. Arena Idés 10 samtal klockan 10. Vi har hållit på en knappt en halvtimme för att ge alla er nyfikenhet på boken och läsa den. Den finns ju. Vi måste börja med barnen, som Ylva Mårtens har varit redaktör för. Och det är 18 stycken kapitel som pratar om barnkonventionen, är grundläggande temat utifrån olika aspekter. Och min kollega Germanda, som sagt, som har skrivit om just skolan och barnen. Så jag önskar alla trevlig läsning. Tack så hemskt mycket för att du tog dig tid att vara med, Ylva. Jag ser fram emot att höras igen i andra sammanhang. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej då.